Ja, hej och välkomna till Båtbyggar Måndag. Ja, arbetsuppgifterna varierar ju. Här på Nya Zeeland det blir reparation av surfbrädor bland annat här. Så att vi håller på att plasta dit en fena som har lossat. So, what do you reckon, Jerome? How's it going? Be surfing tomorrow? Yeah, with a bit of luck,